Hej! Nu ska vi visa ett träningsprogram för att du ska återfå rörlighet i axel och bröst efter en bröstoperation. Det är viktigt att du gör programmet 2 gånger dagligen och du börjar med övning 1-5. Du gör varje övning 5 gånger. När de här övningarna känns bra, då gör du även övning 6-9. Du tränar enligt programmet tills du återfått den rörlighet du hade innan operationen. Använd armen som vanligt i vardagen, men var lite försiktig med tunga lyft och hastiga ryck första tiden. Om du ska strålbehandlas, så träna även under denna perioden. Har du några frågor, hör av dig till din sjukgymnast eller fysioterapeut. Lycka till! Räta på ryggen, låt armarna hänga ut med kroppen. Dra upp axlarna mot öronen och sänk sedan långsamt ner dem igen. Räta på ryggen, för axlarna bakåt så att du drar ihop skulderbladen. Håll kvar ett par sekunder och slappna sedan av. Räta på ryggen, håll fingertopparna på axlarna. Lyft armbågarna rakt ut åt sidan och ner igen. Tänk på att ha sänkta axlar genom hela rörelsen. Krama om dig själv och för sedan armarna utåt, bakåt och öppna upp i bröstet. Knäpp händerna, lyft armarna uppåt över huvudet och sedan tillbaka ner igen. Du kan också göra övningen med en käpp i händerna om det känns bättre.